Jobba, jag vill bara önska er en riktig god jul och gott nytt år. Hoppas ni får en jättebra julafton nu på lördag. Jajamensan, det får man aldrig hoppas på. Och hoppas ni har varit snälla i hela året och inte vara busiga. Och inte hitta på rätta tid på gång. Jag hoppas ni har varit snälla i år. Så ni kanske får julklappar och sådär. Och sådär. Nej, jag vill bara önska er en riktigt god jul och gott nytt år. Jag har varit snäll hela året, men ibland är jag lite busig och sådär. Och det får man acceptera och sådär. Nu är jag ute på promenad. Men sen måste jag åka hem till min pappa i Täby. Och som är över där och hälsa och fira julafton hos min faster och min lilla kusin. Det ska bli jättetrevligt. Att fira julafton där och sen så kommer såklart att min mamma ska vara med på julafton. Och det ser jag fram emot, men jag kommer ändå inte kolla på den där Kalanka och hans vänner på julafton. Det är för att jag är inte intresserad av dem, nej, det är jag inte, verkligen inte. Men det är för att jag har sett dem där flera gånger och de har gjort samma sak flera gånger. Och det tyckte jag att det var lite jobbigt för mig att se det. Så därför tänkte jag mina... Jag vet inte vad jag ska göra då, men i så fall kommer jag vilja hjälpa min faster nu på lördag på julafton. Ända tills när tomten kommer och lämnar julklappar och sådär. Men jag hoppas jag får något som jag har önskat mig till min julklapp. Jag hoppas alla har varit snälla i år och spridit mycket kärlek. Det ska man alltid göra. Jag hoppas att nästa år blir bra. Att det blir ett bättre år än det här året. Jag hoppas att allt ska bli bra igen nästa år. Det är min lärlighet. Jag är ute och fotograferar, men jag vågar inte gå till isen. Ja, ni vet vad jag menar. Det är för att jag är rädd då att jag ska halka och stöta foten och innanför julafton. Och då blir det ingen rolig för mig, måste jag säga. Och då blir min pappa arg på mig om jag stöter foten. Och det vill man inte vara med om. Men jag kommer självklart skriva nya låtar som är på gång, hörni. Både på kulturverkan i Sollentuna, på jobbet och sen mera i Vallentuna. Och jag hoppas alla kommer älska eller gilla eller tycker om våra låtar eller någonting, men jag vet inte vad ni tänkte och så.
Men jag är ute och fotograferar och filmar. Just nu så chillar jag vid träden och tänkte på nya låtar som är på gång som jag älskar. Och jag har ju skrivit, men jag funderar på ibland att skriva mina dikter. Men jag är inte så bra på att skriva dikter, i alla fall inte. Men jag är bättre på att skriva ena nya låtar som är på gång istället. Men ibland är jag duktig på att skriva böcker och skriva och så har jag skrivit nej, jag vill inte säga. Jag måste säga att jag skriver mina hemliga dagböcker, men jag vill inte berätta vad det står där, för det är hemligheten. Och jag vill inte ingen ska få ta reda på vad har jag skrivit där. Egentligen får man, man får skriva vad man vill, mina dagböcker, men som sagt, jag vill inte säga något mer om vad jag skriver i min hemliga dagbok, för det är privat kan man säga. Och så kan man också säga att det är superduper hemlighet. För alla som känner mig som jag, att jag älskar ju mina hemligheter. Det har jag alltid gjort sedan jag var liten. Och ni, om någon jag var så här, det är för att jag råkade sätta på den här pinnen mot det här min långfinne, och det är därför jag sa aj, men det är bra. Just det, det är bra. Ja, och nu är jag på min promenad och rensar tankar. Det är alltid bra att röra på sig. Jag har mått väldigt dåligt i år. Jag har gått till en psykolog. Jag tror alla vet hur jag mådde, ni som har sett min Instagram och Facebook. Alltså på Snapchat. Om vad jag skriver, om hur jag mår och hur jag känner mig. Just nu mår jag bra. Just nu så mår jag bra. Jag vill bara passa på att önska er alla en riktigt god jul och gott nytt år!